det blir nog bra, vad sa du? Ja, det är högt. Ja, det är det. Hade man inte varit med isklöter eller? Det var inte mycket så grej. Jag tror det, men jag har ingen isklöter på andra sidan. Oj, jäklar. Wow. Man ser inte slutet på det. Såna här i taket? Ja, fast det var nog lite större, men såna här stora liksom som... Ska jag försöka flytta mig lite? Ja, men det går bra. Det går ju bra. That's it.